szerintem ezt kell. Tényleg itt a sniper szóval up. Jag går in i hut, de andra husen rakt över nu. Mm, jag kommer också dit, jag är klar här. Det är bra att ta dem och sen kolla om man är. Vi har en, okej, okay, tycker vi får skitkonstigt cirka du. Så där nere, what the fuck? Ja, vi tar det där berget igen sen. Det var den vi vann va? Mm, ja, jag tror det. Ja, det var den vi vann. Det ser ut som att det är tomt här faktiskt. Jag fram shotgun och var beredd på ändå. Ja, men containerna kan folk pusha ifrån. Det är ganska vanligt att de gör det. De landade före också, så de sover garanterat. Behöver något längre range vapen. Ja, user shotgun. Har du ingen... vet du, assault rifle? Det fanns en AK i huset, jag bara, det glömde jag säga. Jag tänker inte backtracka. Vad är för vapen just nu? Just jag köpte. Shit vad dåligt med loot det var i de här just nu. Även fast det är dåligt så blir man ändå typ halv. Här finns det en SCAR L. Nej. Ja, det gick till apartment såg jag nu. Ja. Jag hittade en bil också, 255. Ja. Jag brukar alltid spana en bil längs den här vägen. Den tar vi sen för att den är längst bort från allt kaos. Mm. Har du lootat den här sidan? Jag har bara kört vänster, så du kan gå in nu och bara köra rakt höger då. Okej. Gånger 4 scope. Fan vad nice det skulle vara med en sniper nu, för då har vi silencer och ett i. Har du laggar ibland? Är det jag som laggar ibland? Jag hörde att du har laggat till där också. Okej, kom igen. Ett till gånger 4 scope. Bra. Kan komma ut. Så. Ja, jag är klar nu. Skulle vilja springa över till hangaren, men det känns suicide. Ja, jag tycker det. Får vi gå tillsammans. Att, jag hjälper er loota det. Liksom. Jag har 6 first aid. Nice. Jag har 5. Okej, du har lootat alla, eller? Ja. Om du har lootat om det bakom så är allting lootat. Om du går väl till buggen. Här fanns det en AK också. Nu. Jag har inte så mycket skott. Har du shotgun eller? Ja, då kör jag AK. Ja, jag kör offenden. Här är det gånger 4 skap, jag lägger precis utanför här. Okay. Är det till first aid? Oh, bullet boots. Så, den här vi rör oss, vi går.
Ska vi bara hoppa ut och ta bilen eller? Ja, vi går inte den vägen, vi går den här. Inte att folk ser oss ifall de är i hospital. Det finns en motorcykel där, men jag tar hellre bagge. Ja, kör bagge. De är typ lika exposed, bara att den ena flipper inte att döda den. Fan, har du varit nice med sniper när man hittar så bra addons? Typ. Ja. Fan. Ja, där är bilen bra. Jag går in och kollar i säkerhetsskull. Jag kan fortsätta kolla längs vägen, men... Nästan så att vi borde pusha till Corey direkt och så samma ställe vi satt på förut. Ja, vi gör det. Ska vi hålla berget först, som vi gjorde förut? Nej, jag tror inte det är lika smart. Det är smartare att vara i Corey direkt. Tycker jag i alla fall. Ja, säkert det. Du tar den där bilen istället. Nej, jo, eller? Det gör vi. Bättre tak. Oh, jävlar vad du skräms. Fy fan, det kommer på mig. Jag kanske borde ha sagt. Oh, fy fan vad rädd jag blev. Your heart doesn't can't take the hits. Oh my god, vad är det? Massa bilar är det. Jag ska ta punka på dem. Punkar på den andra. Jag får se en motorcykel fram också. Ja, den. Det går inte att skjuta punkar på dem. De går att spränga bara. Mm. Det är väl trade-offen på att man kan volta och dö istället. Åh! Oh, jävlar! Det är från husen. Jag ser dem. Mm. Ska vi stanna och skjuta dem? Ja, gör det. Stanna. Vilket direction? Ah, jag ser exakt dem. Exakt mellan. Han har en pixel kvar. Ja, jag ser det. Jag pushar lite till höger så kan du hålla lite mer till vänster. Han är bakom stenen, va? Ja. Nej, hans kompis springer också dit. Jag träffar han två gånger. Hans kompis är bakom stenen alltså? Ja, det är två bakom stenen nu. Okej. Okay. Jag håller vänster och du håller höger. Ja, bra. Jag håller höger. Ja, de pushar. Nej, de en pushar nu. Stenen. Ja, där. Nej, där. Vad fan kan jag pricka då? Jag försöker hoppa bort nu. Ja, men skit i dem. Care package är borta till 150. Jag tror de tänker gå efter det. Jag testar ifall bilen funkar och sen åker jag. Nej, den är sönder. Ser du care page? 150. Ja. Först är fram till ledgen här. Mm. Vi vill ta en distansfight nu. Jag tror inte de har sikten. Pusha mot care package lika gärna. Vi vill ändå dit. Cirkeln är typ i car dit vi ville. Fan då. Kom bara. Jag tror att de gick in i huset faktiskt. Det gjorde de säkert. Jag tror de har bil baksidan. Så vi går mot Carpage och snipar bilen långt som fan bort. Varför får man inte skjuta mig? Skiter i husen helt. De kan... Åh, tur. Vi träffar dem skitmycket. Vi måste ha bränt typ, i alla fall meds där som fan. Mm, tre skott på första. Den andra zigzacka. Du, jag hade... Ja, det är dem tror jag. Jag åker upp på berg här. Hoppas han går efter det. Jag kommer snipa dem här uppifrån. Jag tror mig borde se det. Ja, jag ser dem. De stannar vid det. En knockad!
Sniper! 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 Akta! Akta! Gå hitåt! I husen. Vart någonstans? I husen. Den andra bilsnubben stannar nu. Skjut den 2 gånger i huvudet. Jag en dog. Båda dog. Den andra snipan. Jag fixar upp livet. Håll koll bakom. Vi kan kanske inte vart om. Den motorcykel där framme. Den sköt mig från husen här. Man kan ju pusha in här mellan bergen. Mm. Jag hänger med dig. Låt mig penkla upp först. Han kan stå precis bakom krönet. Var han utan hus eller i huset? Jag har ingen aning. Jag kollar på de andra. Jag blev skjuten i ryggen från den directionen. Jag antar att han var där. Ah! Nej! Den är nerifrån! Jag ser den. Det var inte huset alltså? Nej, jag tror inte det. Men den är i den där lilla jäveln. Eller så är det flera ställen de skjuter ifrån. Det där kan vara någon annans kod. Men vi vet att de är nere vid det där huset, så vi försöker döda dem. Jag fixar upp livet helt. Såg den? Nej, jag har inte sett den. Han går bakom muren. Jag pushar lite bakåt. Det får de ha en bil där någonstans. Nej, inte vad jag ser. Vi borde... Bryten är på väg in nu, så bakåt det vore bra att hålla. Ska vi gå efter de som dog istället och ta någon care package? Det kan vi faktiskt göra. Det kan ju vara att det är någon här fortfarande. Jag behöver meds. Är fönstren här sönder här? Nej, de sköt inte härifrån. Fönstren är inte sönder. Vi pushar han som lootade först. Går vi efter han med bilen och åker iväg mot quarry. Jag tror han som åkte med bilen har inte lootat. Måste vara hans kompis som dog där. Är du säker? För jag tänker att han som åkte i bilen, han kanske hade lootat för att han sket i sin kompis helt. Känns konstigt. Nej, den har inte loot. Han har massa ammo, men han har inte... AP, energidrycker. Ta first aid, jag får springa mot den andra bara. Jag har 7 first aid, så det är inte det jag behöver. Vart dog han? Här nere. där, jag ser loot crate'en. Ja, jag ser också. Ta hans bil sen. Fick du knocken eller har du en kill? Nej, jag har ingen kill. Då var det någon annan som snipade? Jag träffade någon annan snipade. Han ligger ju där! Han lever! What the fuck? Oh my god! Nej, den annan! Uppe i husen, jag ser den. Vid marken. Han är låg. Ja, jag skulle behöva medda. LOL, han lootade det här. Det var han som lootade det ja. Där framme. Han pikar tror jag. Nej, det gör han inte. Jag fick ta bättre angle på han. Jag ser han. Jag kommer ta han i huvudet. Nu dör han, han dog. Vad hade han för loot den här snubben? Jag hade inte kollat. Shit. Okej, okay. Vi rör oss nu mot dem som dog. Eller vi skiter i han som dog där uppe på kullen helt. Han har ingenting märkvärdigt. Tar ju 3 väst som jag tog, men ja, säkert. Men den andra då? Vi kollade båda. Jag kollade båda. Ja, vi skiter i det, vi tar bilen. Kom, snabbt som fan. Quarry är perfekt, vi skiter i looten helt nu. Nu ska vi komma innanför och vara bra istället. Nu behöver vi inte ens loot. Nej, skynda. Jag blir jättestressad, det är så jävla öppet. Oh, okej, okay. Bara för att vi ska flaxa och komma upp perfekt på berget igen som förra gången. Var beredd på fight nu säger jag bara. Ja, jag tycker inte om att åka förbi här men vi måste. Fan vad random att han låg där, jag höll på att skita på mig, jag bara rör sig ju. Ja, jag bara va? Jag är beredd att hoppa av. Jag hoppar av. Vänta, nej, det gör vi inte. Det gör vi inte alls, det är lugnt. Dog ljudet för det också? Nej. Här hoppar vi av. Vi skyndar oss, hur kom du upp här? Ja, jag gick runt.
Fast det går att gå upp här. Pusha skjulet direkt. Skit i allt. Jag kollar bakåt nu. Jag pushar med shotgun. Kommer jag falla ner så kan vi nejda innan jag får lusera dem. Nej, vi tar det. Åh, skönt det känns. Jag har 7 first aids, behöver du? Jag har 1 medkit, 6 first aid. Okej. Okay. Jag behöver typ energidrycker, för jag har bara 2. Jag har inga. Det är ändå. Det är lite dåligt. Fan, det där var fan läskigt. jag bara, ja, jag ser kistan där framme. Men där är inte död. Fan, vad varmt det. Och det här stället är ganska, jag tror jag är skitbra faktiskt. Kommer någon in? Ser ut jävligt mycket hit eller? Ser ut där också? Ja. Fan, vad nice. Bara i first person. Jag går upp här och pikar igenom tak. Ja, fan, nu ser jag inte igenom tak. What? Jag är fan i mitten. Ja, nu när jag står så. Okay. Ja, jag tänkte... Ifall sista cirkeln blir här. Det är jävligt svårt att ta sig upp. Hej, jag ser bil! Bil 15! Stannar i andra skjulet. Andra skjulet stannar de i. Men går upp i vakttornet. Va? Han står i vakttornet. Ska vi skjuta? Ja, 300 meter. Fitta. Vi gömmer oss igen. Jag vet inte vart du sköt ifrån, jag vet bara vilken direction. Jag vågar inte ställa mig uppe på lådorna. Nej. Nu ska vi se, nästa cirkel. Vi på oss. Kommer bli en core-cirkel. Ja, du är samma cirkel igen typ. Okej, de kommer pusha oss från skjulet då. Lust att skjuta punka på deras bil. Man kommer ändå inte köra bil vid den här cirkeln, tror jag inte. Jag ska kolla här igen. Nej, bil, de kör bil! Va? Ja. Vi skulle skjuta punka på dem. Jag tänkte, det finns många retards. Tänker de pusha in? Jag ställer mig och kollar. Du, vi går ut efter dem. De stannar. Jag går runt. Nej, de stannar inte. Det var ingen. De kanske släppte ut någon dock. Okej. Okay. Och där är de. Mm, vi skjuter inte. Vi går in igen. Fuck. Det är bara bra att vara inne. Nu vet vi att de enda som vi hade som threat är inte där. Visste du att... Nej, det funkar inte nu. Förut kunde man byta med extended och sen hade man fortfarande 40 skott kvar på andra vapen man inte hade längre på. Va? Mm. Jag vet inte fan varför alltså. De som åkte bil står där borta vid 255, typ 200 meter bort från oss, mellan träden. De springer typ vid det här ungefär. Jag ser husen där nere också nu.
Fuck vad pissnödig, jag ska sluta dricka kaffe fan. Kolla bakom också. Jag ser dem uppe vid bergen där väst. 255 springer. Ja, det var de jag menar som jag såg. En står stilla. Fast han står bakom line of sight för mig. Stanna igen. Okej, någon bakom eller? Jag ser ingen i alla fall. De borde ju för sig nu i så fall om man ska se dem. Så. Cirkeln är där nere igen, typ samma väg. Hur ska vi göra? Pusha ut. Ska vi köra som vi gjorde förra gången då? Mm. Borde röra sig ut nu typ. Jag kollar över här först ifall det är någon som... Jag ser ingen. Tar på min shotgun, let's go. Vi går, jag tycker vi... Vad kavlar det här? Den här! Här bredvid oss! En låda framför oss, 105. Han ligger ner. Där, jag såg han. Jag dödade han, insta död. Oh my god, det är bra, då vet vi att den här vägen är lite safe. Killers. Han tog painkillers. Jag fick några. Fortsätter pusha så här. Jag tänker poppa painkillers. Kan du droppa någon till mig? Kan bara droppa energidricka. Okej, okay, jag poppar allting, sen rör vi oss. Följer den där kanten som vi gjorde förra gången. Kolla lite bakom. Det är väldigt mycket bra berg här, så det är ju en positiv. Jag får springa över här. Litet skjul här nere. Man kan ju se in härifrån, tror du inte? Kanske. Jag vill bara pusha över nu. Jag tror inte att det är någon där inne. Hur ska vi röra oss? Vi rör oss likadant, vi håller vid bergskanten för det är ju asmycket bra berg. Svårt. Ja, men där är vi, det är 20 sekunder också på Shane, så... Ej, skott framme! Silencer. Nära eller? Ganska nära. Tror han låg ner. Cirkeln åker inne. Rör oss rakt mot. Det finns ett skjul. Vi vill vara på den här sidan, vi pushar bara rakt mot. Så att vi har kullarna rakt över. Han måste också pusha nu, så om är det någon här så kommer vi se han springa nu. Mm. Han var säkert i huset där. Jag håller vänster, jag håller höger. Ja, jag håller huset. Ja, den höger! Jag skjuter inte. Vi vet vart han är i alla fall. Jag är innanför nästan nu. Jag är innanför nu. Okej, okay, jag vet vart han är. Nej! Aj, jag blir skjuten! Vänster! Ja, kom höger. Fitta. Den längst upp på kullen. Där, jag ser den. Skjut inte. Skjut han! Den andra är längst upp också. Han... Jag blir skjuten. Jag knockar en! Nej! Jag vet vart han är. Förlåt. Han är den, jag kan inte se han. Han är väst långt bort uppe på kullen. Han läser sin kompis nu. Jag blir skjuten från vänster också, bara så du vet. Var fan skjuter de mig ifrån? Jag sa ju vänster. Ja, men jag vet, men han är här. Han vet att du är där nu. Nej, det vet jag. Han pushar. Lala, han går med bilen. Lol, vad clever han är. Kom med bilen då, hora. Måste säga, det där är fan det smartaste jag sett i det här spelet än så länge. Oh shit, du blir skjuten. Han sniper från skjulet tror jag. Mm. Okej, okay, bra.
Visst är han vid skjulet? Mm. Jag tror det är han som downar mig. Det är 7 liv. Shit, vad kaos. Ingen har varit härifrån. Vänster där. Vänster piano. Jag ser en till. Andra uppe dog, va? Jag tror han dog. Han hade igång ett tajtröjhjälm. Så, nu är det en bra kran här. Där han! Tre vid liv! En där uppe, en i skjulet. Det måste vara en till vänster också, känns det som. Är du inne? Nej, vänta. Jag är ändå inte inne fortfarande. Nej, det är inte. Fuck. Han börjar ut. Det är hans kompis som är där alltså. Han sprang mot sin kompis, tror jag. Vad skjuter han på? Han skjuter på någon andra. Han är säkert i så fall till vänster om dig. Tror du inte? Det är bara han kvar. Det är bara han kvar, okej. Okay. Han kastar granat mot dig. Har du någon nades? Nej. Look. Jag vet att han är utanför den, han är inte inne i den. Åh, kan du smälla sönder? Du kan ju spränga hans hus, tror jag. Femton sekunder innan cirkeln går in. Jag är innanför nästan. Där. Just motherfucker, just det! Fy fan vad bra! Jag tänkte säga någonting. Jag tänkte bara spela lugnt bara för att veta vissa. Så baita. Kom inte smoken framför. Jag vet, men jag jolade för jag tänkte det här är det enda läget jag har ifall det ser ut så där. Åh, fy fan vilken slakt. Oh my god. Vad gjorde han? Var inte han innanför redan? Nej. Eller